Jesus talar med sina lärjungar, och det är väldigt mycket som finns i de här olika kapitlen. Och när han talar om den helige ande, och han talar om att han ska gå för att förbereda en plats, en boning för oss. Och men sen så kommer man fram till kapitel 15, och det finns så otroligt mycket i de här verserna, och vi skulle kunna hålla på jättelänge, men jag vill att vi ska ta från verserna 1 till och med 11. Och här talar ju Jesus om att han är den sanna det sanna vinstocken, eller den sanna vinträdet, och att min fader är vingårdsmannen, säger han. Och vi vet ju att det här var påsktider. Och troligen så hade Jesus och lärjungarna lämnat den övre salen när han talar om det här. Och de var på väg ner mot Kidron, Kidrons dal. Och kanske de vandrade förbi en vingård. Och att han då stannade upp och så berättade han och förklarade saker för lärjungarna. Och det var ju ofta så som Jesus gjorde när han undervisade sina lärjungar. Att han tog exempel, liknelser från saker som de mötte på vägen. Och det är väl så när man gör lärjungar också, att man tar från livet och implementerar det på det andliga livet. Men i vers 1 så säger Jesus alltså att jag är den sanna vinstocken och min fader är vingårdsmannen. Och här har vi ytterligare en sån här, när Jesus säger jag är. Han, innan så har han sagt att jag är vägen, sanningen och livet. Han säger jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än och dör. Han säger att han är den goda herden och många andra. Och här så säger han att jag är den sanna vinstocken eller vinträdet. Och vad han vill i det här, de här verserna, så tror jag att Jesus vill förklara för lärjungarna det förhållandet, den relation som han ska ha med sina lärjungar, som de ska ha med honom. Och att det är en sån djup relation som de borde ha, precis som grenen sitter i vinträdet, så stark, så genomträngande ska deras relation vara. Och det talas ju också om församlingen som Kristi kropp, och att vi är lemmar utav hans kropp, vi är delar utav hans kropp. Jesus, här säger inte Jesus att han är vinstockens rot eller vinstockens grenar, utan han säger att han är vinstocken. Alltså han är trädet. Och vi som, och att du och jag bara är grenarna. Utan han säger att han är trädet. Och det betyder ju att han är roten. Han är stammen. Han är grenarna. Och, men samtidigt så är du och jag också grenar. De som tror på honom är så ett med Jesus, precis som grenarna i stammen. Kom ihåg, vi bodde i Rumänien, i södra Rumänien, och utanför vår lägenhet så var det kilometervis av vinträd. Och flera av er kommer från länder där det finns vinträd, men för oss nordbor så är det ganska konstigt när man går och man ser de här rötterna som kan vara, och stammarna som ser ganska döda ut ibland, men ändå så växer det stora klasar av vindruvor. Och
Han säger alltså att han är vinträdet och hans fader är vingårdsmannen. Och i vers 2, varje gren i mig som inte bär frukt skär han bort. Och varje gren som bär frukt rensar han för att den ska bära mer frukt. Och det är två saker som händer här. För det första så, varje gren som inte bär frukt skär han bort. Judas Iskariot är ett exempel på en sån gren. Han vandrade tillsammans med Jesus i 3 år. Han, precis som Petrus och Johannes, så fick han ta del av det liv som Jesus levde. Han såg Jesus när han åt, när han helade människor, när han visade kärlek till människor. Men till slut så sa han, nej, jag vill inte. Och ni vet vad som hände, att han gick och tog livet utav sig. Och han bröts bort ifrån trädet. Det andra som händer är att de grenar som bär frukt rensar vingårdsmannen från saker som inte borde vara där. Och det här är för att den näring som behöver komma till stammen, till trädet, till grenarna, för att den ska komma, så måste man ta bort saker. Man behöver ansa. Nu kan inte jag sånt där. Jag är ingen vingårdsman eller trädgårdsmästare, men jag vet att man ibland måste skära bort saker för att näringen ska kunna komma. Och ibland så är det ju inte så skönt eller roligt när Gud tar bort saker i våra liv. Men det gör ont ibland. Det är jobbigt ibland. Men efteråt, när vi ser att frukt kommer fram, så kan vi titta tillbaka och se att det var någonting positivt. Jesus säger att varje gren i mig. Och du och jag, vi ska ständigt hålla oss fasta vid Jesus. Att tillhöra Jesus handlar inte om att vi följer en speciell kultur, tradition eller olika regler. Det handlar inte om att vi ska följa alla lagens bud. Utan det handlar om en relation. Att när vi sa ja till Jesus, när han kallade oss att börja följa honom och vi sa ja, så påbörjade vi en relation som byggs varje dag. Och så länge man bygger den här relationen, så länge man förblir i Jesus, så bär vi frukt. Och den här relationen finns kvar. I vers 3 så säger han, ni är redan nu rena i det kraft av det ord som jag har talat till er. Lärjungarna, Jesus hade ju ännu inte dött. Jesus hade ännu inte burit våra synder. Men han säger att ni är redan nu rena i kraft av det ord som jag har talat. Och lärjungarna hade trott på Jesu ord. Och det här medförde att de hade fått sin synd förlåten. Och blivit rättfärdiggjorda. De hade kommit i rätt ställning till Gud. Och att vara rättfärdig betyder att vi är rena inför Gud. När han ser på oss, så ser han oss inte längre som syndare, utan han ser på oss genom det Jesus gjorde på Golgata. Det betyder inte att vi aldrig syndar eller gör fel, utan det betyder att vi är i beroendeställning till Jesus. Så att när vi syndar, så kommer vi till Jesus och bekänner och omvänder oss. Och det här är vad jag tror att Jesus försöker lära lärjungarna med det här, det han säger. I vers 4 så går han vidare och säger, förbli i mig så förblir jag i er. Liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv, utan endast om den förblir i vinstocken, så kan inte heller ni det om ni inte förblir i mig. Förbli i Jesus, förbli i honom.
Och hela det här avsnittet talas om att vi ska förbli i Jesus. Och alla i hela det här avsnittet fram till vers 11 så talas det om att vi ska förbli i honom. Om vi inte förblir i honom så kan vi ingenting göra. Vi bär ingen frukt och vi kan inte gå vidare. Du och jag, som jag sa, vi tar emot det här frivilligt. Vi förblir i Jesus frivilligt. Och det här är förutsättningen för att Jesus ska förbli i oss. Det är inte så att han förutbestämmer dig och mig till att bli frälst eller gå till helvetet. Utan han har gett oss ett frivilligt val att komma till Jesus, att förbli i Jesus. Och det här är någonting som vi måste göra varje dag. Att överlåta oss till Jesus. Att varje dag säga Jesus, idag vill jag följa dig. Idag vill jag vara med dig. Lära känna dig. Jag vill komma närmare dig idag. Och om vi bryter av en gren från ett träd, så har inte den någon möjlighet att växa av sig själv. Utan den dör. Och detsamma är det med dig och mig. Om vi tror att vi klarar oss utan Jesus, så är det helt fel. Vi måste förbli i Jesus. Ni kan inte, liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv, utan endast om den förblir i vinstocken, så kan inte heller ni det om ni inte förblir i mig. Många gånger så när man har vandrat med Jesus många år, och ibland så kan man tro att man kanske, ja, jag klarar det här. Idag behöver inte jag be. Idag behöver inte jag överlåta mig själv till Jesus. Idag klarar jag mig själv. Men jag tror att var och en av oss har gjort det här misstaget. Och sen har vi fått betala för det misstaget. Vers 5 så säger han att jag är vinstocken. Ni är grenarna. Om någon förblir i mig och jag i honom, bär han rik frukt. Ty utan mig kan ni ingenting göra. Det är viktigt för Jesus att vi bär frukt. Och frukt kan vara frukt i oss, karaktärsdanande. Vi blir mer och mer lik Jesus. Vi vandrar i hans fotspår och blir lik honom. Som han var när han vandrade här på jorden. Det handlar också om frukt i att vi vinner människor för Guds rike. Det här är viktigt för Jesus. Och därför så nämner han det här flera gånger om att bära frukt. Och som vi sa, kanske de gick förbi en vingård. Och de stod och tittade på vinrankorna. Och så berättar Jesus det här. Och om du och jag förblir i Jesus, så lovar Jesus att vi ska bära frukt. Det är ett löfte. Du kanske inte ännu har sett så mycket frukt i ditt liv. Du kanske ser på dig själv och tycker att ingenting händer. Du faller hela tiden. Du gör hela tiden fel. Du är fortfarande lätt att bli arg. Lätt att ta till en svordom. Men Jesus lovar här att om vi förblir i honom, så kommer vi att bära rik frukt. Och jag tycker att vi ska stå fasta vid det här löftet. Och vi kommer att bära rik frukt. Och jag tror att var och en av oss, om vi tittar tillbaka, så ser vi att vi har vuxit i våra liv. Vi har blivit mer lik Jesus. Och om det är så att vi missar, att vi syndar, att vi blir arg, så kan vi komma till Jesus och be om förlåtelse och omvända oss. Och det är ju också en frukt att vi kommer till Jesus. Att vi är så ödmjuka
att vi kommer till honom och ber om förlåtelse och säger att jag klarar inte det här själv, Jesus. Jag behöver din hjälp. Hjälp mig, förvandla mig. I vers 6 så talar Jesus en gång till om den här grenen som inte bär frukt. Om någon inte förblir i mig kastas han ut som en gren och torkar bort. Om man samlar ihop sådana grenar och kastar dem i elden och de bränns upp. Som vi sa tidigare så finns det bara två möjligheter för en gren. Det är torka bort, dö eller bära frukt. Kanske tittar Jesus och lärjungarna nu på en hög med grenar som vingårdsmannen har skurit bort och har tuttat eld på för att bränna sönder dem. Och teologer som kan grekiska, som inte jag kan, säger att det här orden bränns upp, det står i presens. Och det talas om någonting som hela tiden bränns upp. Alltså det tar inte slut utan det bränns. Och vi kan ta det som en liknelse på den eviga elden som aldrig släcks. Och de människor, de som inte bär frukt utan som inte förblir i Jesus. De som säger att jag klarar mig själv. Hamnar i den här elden. Vers 7 säger Jesus, om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Den här versen har vi nog läst många gånger och kan den utan till. Och om man skulle väcka upp oss mitt i natten så skulle vi kunna säga den versen. Men vi ska låta ordet, Guds ord, det som Jesus har sagt, förbli i oss. Vi ska lyssna på ordet. Vi ska läsa ordet. Vi ska lyda ordet. Vi ska applicera det ord som vi läser i våra liv och låta det få bli kött i oss. Och ordet ger oss den näring och den kraft som vi behöver för att vandra med här på jorden. Det renar oss också. Och Jesus säger att vi ska be om vad vi vill och vi ska få det. Bönerna blir besvarade eftersom de bes i Jesu namn efter Faderns vilja. Om vi ber i Jesu namn efter Guds vilja så säger Jesus att vi kommer att få vad vi ber om. Och vi kan be om vad vi vill eftersom det vi ber om är i enlighet med Jesu vilja och i hans namn. När Jesus bad så tror ni att han bad till Fadern och förväntade sig att han skulle få svar eller att ibland så svarar inte Fadern men ibland svarar han. Vad tror ni? Tror ni att han förväntade sig ett svar? Och jag tror att lärjungarna som vandrar med Jesus, de såg att den relation som Jesus hade med Fadern och att han förväntade sig alltid att när han la sina händer på människor så blev de friska. När han välsignade maten så förvandlades den och kunde mätta över 5000 människor. Han förväntade sig att Fadern skulle svara när han bad. Och det lär han sina lärjungar att när vi ber om någonting så ska vi förvänta oss att vi ska få ett svar. Ett bönesvar kan ju dröja. Ibland så dröjer det många år. Ibland så dröjer det en dag. Ibland dröjer det en vecka. Men vi kan förvänta oss att vi ska få svar. Vers 8 säger Jesus. Min fader förhärligas när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. Fadern förhärligas. När vi blir hans lärjungar. När vi blir Jesu lärjungar. En lärjunge är någon som gör vad han ser sin mästare göra. Det är någon som lyssnar på sin mästare. Och frågar sin mästare vad ska jag göra? Hur ska jag göra? Och lyder
honom. Och när vi följer Jesus och försöker lyda honom i allt, då bär du och jag frukt. Och Gud kommer att bli förhärligad genom våra liv i det vi gör och det vi är. Och jag tror att var och en av oss vill ingenting annat än att förhärliga Gud genom våra liv i allt det vi gör. I vers 9 säger Jesus, liksom Fadern har älskat mig så har jag älskat er. Bli kvar i min kärlek. Jesu kärlek till lärjungarna grundades av Faderns kärlek till Jesus. Gud inte bara älskade sin son, utan det står att han älskade oss så mycket, därför sände han sin son till oss. Och när vi ser och förstår den kärleken som både Fadern har till oss, men också den kärlek Jesus hade, han blev en människa. Han lämnade sin härlighet, blev en människa, blev en utav oss. Och det står att han var lydig ända till döden på ett kors. Då förstår vi vad kärlek är. Och Jesus säger att vi ska förbli den kärleken. Vers 10 säger han, om ni håller mina bud förblir ni min kärlek. Liksom jag har hållit min faders bud och förblir i hans kärlek. Jesus gjorde ingenting annat än det han såg Fadern göra. Han var lydig Gud Fader i allt. Och jag tror inte att Jesus talar om lagens bud här, utan han talar om att följa Jesus. Det talas om lydnad till Jesus. I missionsbefallningen i Matteus 28 så sa Jesus till sina lärjungar att de skulle lära människorna att hålla allt vad jag har befallt er. Och vi talar inte så många gånger om lydnad, men det är ett väldigt viktigt, en viktig sak i Jesu liv. Han var lydig i allt. Och du och jag ska också vara lydiga i allt. Många gånger så sjunger vi sånger till Jesus och säger att vi älskar Jesus. Och sen så lyder vi honom inte. Hur visar jag att jag älskar Jesus? Genom att lyda honom. Om jag inte lyder Jesus så kan jag då säga att jag älskar Jesus. Det kan du tänka på. Jesus lydde Fadern i allt. Och genom att han lydde Fadern i allt förblev han i Faderns kärlek. Och om du och jag lyder Jesus så förblir du och jag också i hans kärlek. Sista versen. Detta har jag talat till er för att min glädje ska vara i er och för att er glädje ska bli fullkomlig. Nu har Jesus förklarat den här gemenskapen mellan honom och lärjungarna. Och för dig och mig som har börjat följa Jesus. Och att vi ska förbli i honom. Att vi ska hämta vår näring hos honom. Att vi ska lyda honom. Och i april så var vi till Kina. Och ni kan läsa ett litet, lite grann om den resan i det här sommarprogrammet. Men vi åkte till en liten stad som heter Labrang. Och den staden har varit under bön i över 300 år. Och där har man inte bett till vår Gud, utan man har bett till de olika gudarna som finns inom buddhismen och hinduismen. Och vilade ett sånt betryck över den här staden. För att alla som bodde där var där på grund av templen. På grund över att de ville
göra någonting för att göra sitt karma bättre. Och jag skrev om den här kinesen som var 55 år gammal som hade flyttat till Labrang från, jag tror han kom från östra Kina, och hade lämnat allting. Han hade slutat jobbet, han hade flyttat till den här staden för att kunna gå så ofta han kunde runt templet och be. För att han kanske skulle kunna tjäna ihop sin karma, men också karman för sin släkt, för sin familj. När man möter sådana människor och hör de här människorna som gör allt för att blidka, för att kunna tjäna ihop till favör, för att de ska kunna återfödas till en bättre status än vad de hade nu, så vill man nästan gråta. Såg gamla tanten som satt och en del var barfota fast det var minusgrader och stod och prostrerade sig framför templet. De här människorna som följde en religion, de försökte göra allt för att blidka. Men de sitter fast i en boja, i en religion. Men att följa Jesus är någonting helt annat. Det är inte en religion, utan det är en gemenskap. Att vi får varje dag komma till Jesus och säga tack för att du har satt mig fri. Förut var vi bojor, vi satt fastbundna, men så satte Jesus oss fri. Och tänk vilken underbar gåva det är att få vara i rätt ställning inför Gud. Att när han ser på oss så ser han oss genom det Jesus gjorde på Golgata. Och att vi får förbli i honom. Och att, som han säger här, att vår glädje ska bli fullkomlig. Glädje. Jag tror var och en av oss vi vill vara glada. Och den glädje som övergår allt förstånd. Men ta med det här och förbli Jesus. Varje dag säg till Jesus att jag vill följa dig. Jag vill lära känna dig ännu mycket mer idag än vad jag kände dig igår. Låt oss be. Vi tackar dig, Herre, för att du är vinträdet och att vi får hämta vår näring hos dig, vår kraft hos dig. Herre, vi tackar dig för att vi får förbli hos dig och i dig. Att du är i oss, Herre. Att du, Herre, har gett oss möjlighet att få tillhöra dig, att få varje dag få komma in i din närhet, Herre, och få den kraft som vi behöver, Herre, för att gå igenom den här dagen, Herre. Vi prisar dig och lovar dig. Vi tackar dig, Jesus, för att den glädje som du vill att vi ska ha, den är fullkomlig, Herre. Vi prisar och lovar dig, Herre. Och vi tackar dig, Jesus, för att du, Herre, har sagt att vi ska bära rik frukt. Och att det är inte bara någonting som kanske händer, utan det är ett löfte ifrån dig. Att om vi förblir i dig så bär vi rik frukt. Och jag ber dig, Herre, för de människor som finns här idag. Jag tackar dig, Jesus, för att du, Herre, har kallat dem att bära rik frukt. Kanske de ser på sig själva och de tycker att de bär ingen frukt, att ingenting händer, att de växer ingenting. Men jag tackar dig, Jesus, för vad du har påbörjat i deras liv. Tack för att du också fullbordar det i deras liv. Tack, Jesus, för att de inte bara ska växa upp, Herre, och bli mer lik dig, Herre, utan att vi, Herre, ska bli lik dig, Gud, i vår karaktär och i vårt liv. Men att vi också ska få bära frukt, Gud, i att vi får leda människor till tro på dig, Jesus.
Herre, vi tackar dig. Vi tackar dig, Gud i himmelen, för den nåden att få tillhöra dig. Att få vara grenarna i vinträdet, Jesus. Att vi får vara lemmarna i din kropp, Herre, i församlingen. Tack, Jesus, för att vi får tillhöra en underbar församling, Jesus, här i Eskilstuna. Och vi tackar dig, Jesus, för vad du, Herre, gör i vår församling. Vi tackar dig, Jesus, för de människor, Herre, som kanske ännu inte har blivit en del utav vinträdet, Herre, men som har börjat komma hit. Vi ber dig, Jesus, att du, Herre, ska dra dem till dig. Att de, Herre, ska få uppleva din kärlek. Jesus, vi tackar dig. Vi tackar dig, Jesus, för att du är så god. Och vi ber dig, Gud i himmelen, för vår stad också. Tackar dig för Eskilstuna. Tackar dig, Jesus, för alla de människor som finns i den här staden, som ännu inte känner dig, men som kanske är bundna i religionens bojor, som kanske är buddhister eller hinduister eller muslimer eller någon annan boja som de har, Herre. Vi ber dig, Jesus, att du ska möta dem. Att du, Herre, ska tala in i deras liv, Jesus. Herre, vi ber, Herre, för dessa människor. Inte för vår skull, men för att de, Herre, inte ska gå förlorade, Herre. Inte för att vår församling ska växa, Herre, utan för att de inte ska gå förlorade, Jesus. Herre, vi ber dig, Jesus, för Fröslunda. Vi ber dig, Jesus, för Skiftinge. Vi ber dig för centrala Eskilstuna och för alla andra områden i den här staden, Jesus. Vi ber dig, Gud i himmelen, att vi, Gud, inte ska vara en stängd kyrka, utan att vi ska vara ett Kristusbrev som är sänt till dessa människor, så att de ska kunna läsa på oss vem vi tillhör, och att de också ska vilja tillhöra samma Gud, Herre, som vi tillhör. Tack, Jesus, att du, Gud, använder oss, Jesus. Tack att du, Herre, ger oss frimodighet, Jesus. Herre, du ser att det finns många utav oss, Herre, som inte har den gåvan att bara öppna ett samtal och börja tala på en gång om dig, Jesus. Men jag ber dig att du också ska hjälpa oss. Att du, Herre, ska leda oss in i sådana samtal med människor, så att vi, Herre, kan få visa på vem du är, Jesus. Vi tackar dig, Gud i himmelen. Vi tackar dig, Gud, för vår administration. Vi tackar dig för kommunen. Vi tackar dig, Jesus, för dem som är i ledande ställning i den här staden. Vi ber dig, Gud, om visdom, Herre, för att leda staden. Vi ber dig, Jesus, för att du, Herre, är med dem och välsignar dem. Vi tackar dig, Jesus, för polis och brandkår. Vi tackar dig, Jesus, för alla de människor som sitter i ledande ställning i den här staden. Herre, för affärsidkare, för de som har olika affärsverksamhet. Tack att du, Herre, är med dem. Att du välsignar dem, Jesus. Vi tackar dig, Gud, för en ny tid i vår stad. En ny tid, Herre, av industri. En ny tid, Gud, där många fler affärsverksamheter ska startas. Tack, Jesus. Tack för alla våra flyktingar som har kommit hit, Jesus. Tack för att du, Herre, ser varje person, Herre, som inte känner dig ännu, Jesus. Vi ber dig, Gud, att du ska möta dem. Och vi ber dig, Jesus, för de, Herre, nysvenskarna som har fått lära känna dig, Jesus. Vi ber dig, Jesus, att du ska ge dem frimodighet, att du ska hjälpa dem, Jesus, att de ska komma in i samhället, Herre, och bli en del utav oss, Jesus. Tack för att du gör dem starka, Jesus. Att du, Herre, är med dem och välsignar dem. I Jesu namn. Amen. Du har lyssnat till en predikan i Pingstkyrkan i Eskilstuna. Om du vill höra den igen eller höra andra predikningar eller se, då finns vi på TV Eskilstuna och vi finns på YouTube där du hittar oss under Pingstkyrkan Eskilstuna. Du kan också klicka på prenumeration om du vill veta när nya predikningar läggs ut. Alla är välkomna hit. Du är varmt välkommen att kontakta oss eller besöka ett av våra möten eller kyrkan. Du kan också ringa till oss eller skriva på
på vår mailadress om du har en fråga eller om du önskar att vi ska be för dig eller för en situation. Det finns också mer information om oss och våra möten, aktiviteter för alla olika åldrar på vår hemsida och även på vår Facebookgrupp. Jag önskar dig allt gott och Guds välsignelse.